Jag blev faktiskt ÖISare på Öllevi i derbyt mellan ÖIS och Landskrona. Vi satt på läktaren, Fossan och jag. Och jag såg när de sprang in. Herregud, Märta stod i mål. Lillen Ving spelade back. Ville Svart spelade mittfält. De hade ju spelat boll med hemma som på gräsmatta. Och så satte de igång och spelade. Och så var de bra också. Men egentligen skulle jag varit gejsad. För mamma umgicks med Carl Alfred och Sannys mamma. Och då frågade de, kan inte Weylund få följa med? Jo, det får han. Och jag fick gå med för jag hade boll, va. Så jag vek ner i parken och då fick jag vara med och sparka boll med de stora pojkarna. Det var Carl Alfred och Sanny. Men det är något visst med derbyna. Jag tycker det är en sån där god grej, va. Man kan gå och köta och... Men gejsarna kan man ju komma överens med. Jag menar, det är ju normala människor. Min allra bästa vän, Reid Hultén, är ju gejsare. Han gråter ju när de får stryka. Han är över 80 år, va. Vi har känt varandra i över 60 år. Och vi har skoj på telefonen. Vi ringer varandra någon gång i veckan så vi pratar. Och det blir ju alltid gejs och ÖIS och fotboll. Och... Ja, det är klart att det uppstår vissa känslor när det är derby, va. Och det är, man vill ju så gärna att sitt eget lag ska vinna, va. Men skulle det visa sig att andra laget är bättre så får man ju acceptera det. Jag menar, man går ju på matchen för gemenskapen. Det är ju den här gemensamma direktupplevelsen som gör att man mår så gott, va, ihop med likasinnade.